Hallå där igen, dags för ytterligare en uppdatering. Tidigare idag har vi ju laddat upp Brent Blend och oljepriset och S&P 500. Nu är det dags för OMX-index då inför tisdagen den 27. Och vi hoppar väl som vanligt rätt in i grafen här för att se vad den bjuder på. Vi har ju här glidna medeltalskurvorna. MA200 som för mig är väldigt betydelsefullt. Här skapas ju den grova bilden av trenden. Det är ju en kombination av en flertal indikatorer. Men en av de viktiga är ju då MA200 som är fallande i stort sett hela året, sedan i februari då. Och ända fram till nu i december när den här kurvan planar ut. Här borta bröts den för tidigt, men index tvekar innan genombrottet och sen går index för tidigt, vilket i de flesta fall, inte alltid, men i de flesta fall innebär att det kommer en paus och så drar sig index ner tillbaka mot den här glidande medeltalskurvan. Kommer troligen att testas uppifrån under januari, sen får vi se om den håller, men just nu är den plan. Horisontell. Och MA100 reagerar ju, det är ju alltså glidande medeltal med 100 börsdagar i det här fallet. Det har varit stigande ända sedan i början på november blir det. Och planar nu ut också. Så båda då tillsammans då skapar eller utgör ju då ett stöd för index. Och tidsmässigt så har vi lågpunkten 29 september och 3 oktober, samma värde 1782. Och sedan så har vi samma värde här, alltså tidsvärde 13 oktober som ju alla tre indexerna som jag följer då på New York-börsen. S&P 500, Dow Jones och Nasdaq Composite. Indexen, de bottnade alla tre den 13 oktober, så att det här är ju då en startpunkt rent generellt som är oerhört viktig. Och tittar vi på tiden så ser vi ju här hur index på en månad steg snabbt upp till 11 november som var en fredag. Och exakt och tydliga så är det en punkt eller två under här. Under den 11 november så har vi då måndagen den 14. Så första reaktionen efter en månad och den här reaktionen som kom. Kort nedgång och så styrkebesked som jag ser det. Fram hit då till början av december månad. Rekyl och sen den här uppgången då till när det gått 2 månader sett från 13 oktober så kom reaktionen lite kraftigare. Den här gången. Men hela den här styrkan som fanns här, den gjorde ju att vi fick då högsta noteringen i hela uppgången sen i starten då i början på oktober. 2162 är ju högst så här långt och nu håller ju då OMX-index på att runda av hela den här uppgången som startade då för 3 månader sedan snart. Och jag brukar ju säga det, vi har alltid en viktig punkt 3 veckor efter en lågpunkt. Och när det går 3 veckor så måste index skapa nya toppar. Och gör den det bestående, inte bara 1 eller 2 dagar, utan bestående därefter den 3:e veckan. Så då är vi inne på 3 månader i nästa enhet. För tiden jobbar med enheten 3. 3 dagar, 3 veckor, 3 månader, 3 kvartal. Och på det viset så får vi en tydlig indikation på vad som är på gång. Och det betyder ju inte att index måste rasa eller någonting annat när det har gått 3 månader. Men för att kunna fortsätta uppåt så måste vi få nya toppnoteringar bestående över den högsta noteringen. Vi har fått nu då under de här 3 månaderna som har gått och det är ju då 13 december. Att index ska hinna dit upp de här, vad blir det, 3-4 börsdagarna som är kvar på året, det ser jag som mindre sannolikt om man uttrycker det så. För jag räknar med att vi får en lägre topp här i mellandagarna, att det blir positivt efter den 20 december 2024. Nivån då så tillbaka upp här, men det intressanta och viktiga uppstår ju här när vi kommer in i början av januari. Ett nytt år brukar ju inledas med positiva
tankebanor, positiv framförhållning, och många ser då att hela året ska upp si och så många procent. Och det finns en massa positiva budskap, och det är helt logiskt. Vi startar om så att säga. Och tittar vi tillbaka här borta i början på 2022 så ser vi ju hur index då skenade väldigt kraftigt, skulle jag vilja säga, då från den 20 december då upp till den 4 januari. Så har vi en period av tvekan, och sen bestämmer sig marknaden då när man ser inflationen kommer igång, eller ja, den stiger helt enkelt, och räntehöjningarna börjar diskuteras och höjs på vissa håll. Så att det var ju där det hela startade, nedgången då. Och i år då, nu då, så räknar jag med att vi får någon form av sidlängesrörelse, svänga fram och tillbaka. 2000 som jag nämnde nyss här då, blir ju då en viktig stödnivå för OMX-index. Så att vi får ju då möjlighet att uppdatera det här igen då efter, det blir måndagen den andra. Inför den dagen ska vi kunna hinna med en ny uppdatering och se på förutsättningarna då för januari. Men rent generellt så har vi två perioder som är oerhört viktiga, där jag förväntar mig reaktioner av lite tydligare slag. Och det är ju då senare delen av januari, där jag lägger fokus på 25, eller den veckan, jag tror det är måndagen den 23 och den veckan framöver. Där kommer ett sannolikt avgörande att ske, och sedan så har vi nästa, en väldigt lång period, men från mitten av mars månad. Och jag brukar gärna använda mig av 21 mars, just för att det är vårdagjämningen ligger där. Det är lätt att komma ihåg. Det betyder ju inte att det måste vända där, men i det häradet, om man uttrycker det så. Sen har vi någonting som är i görningen i april också. Men jag plockar ihop det till en enhet från då, säg runt 20 mars, också runt 10-15 april. Den breda perioden, så får vi räkna med att det är lite trassel på gång, och jag räknar också med att vi får en lågpunkt som kan vara mycket intressant inför de kommande månaderna, framförallt och in mot sommaren. Längre än så behöver vi inte dra det hela, utan vi kan förvänta oss en turbulent, svängig period. Men för den som ligger med och jobbar lite kortsiktigt, då menar jag att man är med 3 veckor eller i den mån det blir lite större, men framförallt de här kortare rörelserna på några veckor. Finns det en hel del antagligen som vi kommer att hitta under resans gång här. Och vi ska väl ta och titta lite grann på stokastikindikatorn också för att få den bilden. Och här har vi då dagsbaserat ner på låga nivåer och bekräftar det vi var inne på nyss här, att den 20 är en lågpunkt, och så nu ska vi förvänta oss då motreaktioner uppåt här. Det jag räknar med att vi bör få 3 plusdagar och en rekyldag i det här, och det är väl det vi kan se. Oj. Veckostokastik, och det är ju det som gör att jag blir lite mer tveksam under första kvartalet, är ju just att den här har tippat över kanten. Det är ingen dramatik i det hela ännu, men det visar i varje fall att just den här tre månaders perioden då, som vi har haft eller i slutfasen utav, att den har gjort sitt, och sen ska marknaden ladda om vi uttrycker det på det viset. Och ladda om innebär väl sannolikt att vi får en bra, intressant startpunkt som jag var inne på tidigare. Någonstans i slutet av mars, början på april. Så att det är som alltid skiftet mellan ett kvartal som är intressant, och det var där vi fick lågpunkten, skiftet mellan tredje och fjärde kvartalet i höstas. Hoppar vi dessutom över på månadsbasis och stokastik, så vände stokastik upp här då i senare delen av oktober och är nu i positiva
ordalag upp på väg uppåt helt enkelt. Och den här är ju då seg, den är trög och svår att bryta. Och det är därför jag tycker den är så viktig. Så när det väl vänder neråt, vi får alltså divergensen lägre toppen vid senast förra årsskiftet. Och den signalen gör ju att det här är en tung indikation på att det är negativa saker på gång. Och nu vänder ju då som vi vet index uppåt och i samband med oktober, september-oktober-skiftet, och den här tog ju lite mer tid på sig när den vänder uppåt. Det betyder inte att den måste hela vägen upp hit till 80 eller över 80-nivån, men det viktigaste är att den är stigande. Och någon kan ju då tycka, men den här var på väg neråt. Ja, det är precis den där. Det hinner göra några månader, om vi nu uttrycker det enkelt då, 4-8 veckor bara för att ta ett tidsperspektiv, kan den falla tillbaka ganska långt ner utan att månadsstokastik på det bryter neråt på ett negativt sätt. Så att det är ingen skillnad, eller de motverkar inte varandra i det här, utan det är olika tidsperspektiv det handlar om. Och som vi då får jobba med eller förhålla oss till. Och det ska bli mycket intressant att se var vi har indexarna. Vi kommer framförallt då till inför måndagen den 2 januari. Men ännu mer intressant är ju när alla är tillbaka på jobbet så att säga. Den 9 måste det bli en måndag då. Då kommer ju omsättningen då på relativt normala nivåer igen då efter alla helger och så vidare. Så med det så stannar vi för den här gången och jag tackar för visat intresse, och så får ni gärna klicka på gilla-knappen, och för er som då inte prenumererar har då möjlighet också att göra det, så får ni en hint med per automatik när det händer någonting på kanalen. Och Tendens har ni ju namnet här, företaget vi jobbar med, och hemsidan är ju inte svårare än att det är tendens.se. Så med det, tack för den här gången och på återhörande.